Ja, Vibeke Lyros heter jag då och jag kommer att hålla mitt föredrag på svenska. Anders har ju sagt att ni i Norge är bra på att förstå svensk dialekt, så jag hoppas att det även gäller min skånska då. Jag är projektkoordinator för ett Life Nature-projekt, Life Connect. Det medfinansieras av EU och målet är att vi ska nå en god miljö och stoppa utrotningen av arter. Jag kommer berätta lite vad vi har gjort hittills och dela med mig av de erfarenheter vi har samlat på oss. Jag har översatt några av mina slides här till norskt bokmål med hjälp av Google Translate. Så ser ni några tokigheter så skyller jag på Google. Det här projektet startade redan 2019 och det kommer pågå ända till 2026. Vi har en budget på drygt 10 miljoner euro och vi är 7 partners. Och som ni kan se här på kartan så arbetar vi inom 7 avrinningsområden i södra Sverige. Och i och med att det är ett LIFE-projekt så jobbar vi ju främst inom Natura 2000-områden. Och de actions, jag tror ni säger till tack, som vi kommer att göra, det är framförallt restaurering av vassdrag. Och det gör vi genom att vi ska demontera 4 vattenkraftverk. Vi kommer bygga minst 10 fauna- och fiskpassager. Vi kommer också att fjärna minst 13 dämningar. Och dessutom kommer vi arbeta med bevaring av habitat som kommer att påverka 147 kilometer vassdrag, tror jag vi räknat ut. Och totalt så räknar vi med att vi öppnar upp mer än 500 kilometer fritt flödande vattendrag. Ett litet bidrag till EUs biodiversitetsstrategi där målet är 25 000 kilometer free flowing waters. Sen kommer vi också att återinföra hotade färskvannsmusslingar i vattendrag där de har försvunnit. I ett LIFE-projekt så behöver man peka ut målarter som ska gynnas av de åtgärder man genomför. Men man vill inte heller peka ut för många. För man måste sen kunna visa vilka positiva effekter man får på de här arterna. Så i det här projektet har vi fokus då främst på lax. Och nu ska jag försöka säga det här på norska. Färskvannspärlemyssling och tyckskallet älvemyssling. Och deras värdfiska. Men projektet kommer ju naturligtvis ändå kommer andra arter till godo som till exempel ål och ökad biologisk mångfald i stort. Och det här tycker vi är mycket bra paraplyarter att arbeta med för att gynna många av övriga arter som förekommer i samma livsmiljö. Ja, och lite bakgrund då till vårt projekt. I Sverige finns det ungefär 10 000 dämningar av varierande storlek och ålder. Och de flesta stora vattenkraftverken i landet, de byggdes under mellan 1950 till 1970. Och alla de här dämningarna skapar ju uppenbart problem för djur och plantor som behöver kunna röra sig, beväga sig inom och mellan vattendrag, sjöar och hav under olika faser av livet. Strömmande vattenmiljöer ersätter också av uppdämda stilla vatten. Och blir ju då egentligen en bristvara, en mangelvara. Och detta har fört till en kraftig nedgång i arter som är knutna till dessa miljöer, såsom lax och sötvattensmussel. I Sverige räknar vi med att forssträckorna har gått ner med upp till 90% och strömsträckorna med upp till 30% i Sverige sedan vi började dämma upp våra vattendrag. Så det är ju en väldigt stor påverkan på våra vatten. Vi som då är med i EUs ramdirektiv, vi måste statusklassa alla våra vatten. Och den fysiska påverkan värderas idag. Det var den främsta orsaken till att vi inte når våra miljömål och våra miljökvalitetsnormer för landets sjöar och vassdrag. Här på den här kartan till vänster så ser ni statusen på konnektiviteten. Det vill säga möjligheten då att sprida sig i vattendragen i våra utvalda avrinningsområden som vi har med i vårt projekt. Klassningen görs i 5 olika klasser. Och grönt och blått visar att det är bra, medan gult, orange och rött är inte godkänt.
Och som ni ser här så är det ju höstens färger som dominerar. Så det är ju inte så vanskligt att motivera varför vi arbetar med restaurering här. Ja, ska ni få se en film på ett kraftverk som vi har monterat ner. Vi jobbar ju mycket i projektet med att fjärna vandringshinder från havet och uppströms. Det är både kostnadseffektivt och vi kan ju ofta se effekter direkt. Här i Mörrumsån så har vi tagit bort ett vattenkraftverk, Marieberg, vilket har öppnat upp runt 85 kilometer vattendrag. Det här låg ganska långt ner i Mörrumsån så att det har ju stor effekt. Här har ju både lax- och havsvandrande öret nu fått fri vandring till sina lek, jag tror ni säger gyte, och uppväxtområden uppströms. Och det här var ju ett stort vandringshinder, men även organismer som inte vandrar helt från havet behöver ju kunna röra sig fritt i vattendraget för att kunna hitta mat och reproducera sig. Och därför kan ju även små vandringshinder vara ganska problematiska för livet i ån. Till exempel så har vi ju våra målarter, färskvannspärlemyssling och tyckskallet älvemyssling. De är ju avhängiga av värdfiskar för sin reproduktion och möjlighet att sprida sig. Och det här innebär ju att musslingarna trots ett stillasittande liv generellt kräver fria migrationsvägar. Och här ser ni då några exempel på mindre vandringshinder som vi har tagit bort. I Sverige då så pågår nu en omprövning av alla vattenkraftverk. Jag kanske har talat om NAPPEN, den nationella planen. Den innebär ju att alla vattenkraftverk i Sverige ska ha moderna miljövillkor, miljöförhåll. Och i den processen så kommer nya metoder att behöva testas. Det är ju inte alltid tekniskt möjligt att bygga en faunapassage, utan det kan ju vara andra lösningar som kan komma att krävas om det är ont om plats eller helt enkelt inte fungerar. Här i Life Connect så har vi precis installerat en dubbel Archimedes skruv. Det är en prototyp, det är den första i Sverige. Vi ska se om det fungerar. Den här kommer tillåta både upp- och nedströmsvandring. Och det blir lite som att fisken åker hiss upp och ner. Och vi kommer att följa här mycket noggrant hur den fungerar. Vi har tre olika fiskräknare insatt. Vi kommer också ha en doktorand som jobbar med att märka upp fisk. Och vi gör telemetristudier och en rad andra undersökningar här. Kan säga att redan dagen efter installationen så vandrade i alla fall en öret nedströms. Och när vi jobbar med restaurering av vattendrag så behövs det ju både stora och små åtgärder. Det är också viktigt att vi tittar på helheten. När vi har tagit bort vandringshinder då behöver vi se till att vi har lek, byte, uppväxtområde, uppströms. Och här visar jag en filmsnutt på ett område där vi har gjort biotopvård. Och syftet här är ju att vi ska återställa livsmiljö. Det man vill göra är ju att återställa den variation som vi har haft naturligt tidigare i den ursprungliga kanalen. Och genom att återföra strukturer som block och sten men även död ved så återskapar vi grunda strandytor. Dessa är viktiga uppväxtplatser för till exempel ungfisk, men även andra arter gynnas. Och en ökad variation gör ju att de arter som ska finnas i och runt ån återför sitt habitat. Allt från bottenfauna och landinsekter till fisk och fåglar. Vi kommer också att arbeta med återintroduktion och förstärkning av populationer för två av våra målarter, nämligen färskvanns pärlemyssling och tyckskalet älvemyssling. För att musslorna ska kunna fortplanta sig då behöver vi ha värdfiskar. Och detta är ju eftersom musslan har ett utvecklingsstadium där de som små larver hakar sig fast som parasiter på fiskens gälla. Och på bilden här så ser ni ju hur, kan jag peka? Där ser ni hur det sitter små små musslor på gälarna på en öring här.
Och de här värdfiskarna för färskvannspärlemusling, då är det lax eller öret. Och för tyckskallet älvemusling så kan det vara oxehodde, öre, kyte eller öret. När larven har utvecklat sig till en liten mussla, då släpper den taget om fiskarna faller till botten och gräver ner sig. För färskvannspärlemuslingar så tar det 9-11 månader. Och för tyckskallet älvemusling tar det ju bara 4-5 veckor. Färskvannspärlemuslingen växer ju långsamt och de kan ju bli mycket gamla. Faktum är att det är ett av jordens mest långlivade djur. Världens äldsta kända färskvannspärlemusling blev omkring 280 år gammal. Och här i Skandinavien och Ryssland kan de bli upp till oftast mellan 100 och 250 år. Även tyckskalet älvemusling blir ju gammal med en medellivslängd på cirka 70 år. Vi sätter gravida musslor tillsammans med värdfiskar i lådor. Och när fiskarna är infesterade, parasiten har fäst på gälarna, då kommer en del värdfiskar släppas ut i vattendraget. Så att musslorna kan falla av på lämpliga habitat. Medan andra värdfiskar hålls kvar tills musslorna har släppt. Och dessa släpps sedan ut på våra restaurerade bottnar. En spännande sak som vår doktorand har upptäckt här, Sebastian Rock, det är ju att det verkar som att musslorna påverkar beteendet på de fiskar de är parasiter på och får dem att röra sig längre upp i vattendraget än fiskar som inte har musslor på gälarna. Och det är ju känt att parasiter kan påverka beteendet hos sina värdar. Kanske kändes det kanske en rabies eller toxoplasmos eller något. Inte för att vi ska jämföra det med de här musslorna. Man kan ju se att de påverkar även med att värdfiskarna är lite mindre om de är mycket infesterade. Men det verkar inte påverka överlevnaden på fisken. När de väl har haft det en gång sen så är de immuna. Ja, men som jag sa, vi måste kunna visa på effekter på våra målarter. Så vi gör mycket övervakning. Det sker både före och efter restaurering. Vi elfiskar. Vi kommer att flyga med drönare för att se hur habitaten förändras. Analysera vattenkemi med mera. Men även kommer vi att övervaka migrerande fisk med hjälp av videofiskräknare. Och märka och spåra lax med hjälp av telemetri. Hålla koll på min tid här. Och i förbindelse med att vi ska riva ut 3 kraftverk i Rönneå så har vi sett på vilka samfundsmässiga vinster det här skulle ge. Rönneå har en mycket stor potential för att bidra till ett ökat fritidsfiske efter laxöret samt till produktion av den truade ålen. Och lax och öret kan ju då inte vandra förbi kraftverksstammarna. Vi fokuserar i huvudsak i den här studien på ekosystemtjänster som fiskproduktion av laxavsöring, fritidsfiske, värde för turism med mera. Men vi har också tittat lite på vad en ökad sandtransport i havet kan innebära eftersom kommunen har problem med erosion av sand på stränderna och tillför sand från havet. Samt också en ökad attraktionskraft till kommunen. Och om våra beräkningar stämmer och vi summerar alla värdestigningar så kommer de att uppgå till strax över 850 miljoner svenska kronor på 20. Och då kan jag bara säga att de här 3 kraftverken som ligger i huvudfåran, de hade tillsammans en elproduktion på 10 gigawattimmar per år. Alltså det är som 2 vindkraftverk. 5 minuter. Det fanns ingen reglerkraft i dem. Utan de, 5 minuter nu, Vibeke. Ja. Mm. Och varför har vi då valt att söka pengar i ett LIFE-projekt? Man kan ju tveka, då det innebär en massa administration och redovisning. Men det finns också en massa fördelar. Tack vare att projektet pågår länge så möjliggör ju det en mycket mer långsiktig åtgärdsplanering. Och det är ju också ett stort projekt med mycket resurser så vi kan ju också göra åtgärder mer ur ett avrinningsområdesperspektiv. Det vet jag inte vad det heter på norska. Nedslagsfältsperspektiv, sa Google till mig. Jag vet inte. Nedbörfält säger vi. Ja, okej. Okay. Men ni förstår ju ändå min dialekt så det var ju inget problem.
Vi kan också med det här projektet möjliggöra väldigt mycket samverkan och kunskapsbyte över länsgränser och inte minst mellan olika sektorer. Lite speciellt i detta projektet är att vi har ju både fylkesstyret, kommunen, sportfiskarna men också kraftverksbedrifterna i form av Uniper, men även Havs- och vattenmyndigheten. De är alla havs, eller alla partners här och samarbetar. Och vi kan också då uppfölja upp restaureringen, som jag sa. Har vi mycket uppföljning, och det är ju något som vi ofta inte hinner med i korta projekt. Men visst finns det mycket utmaningar, utfordringar med ett så stort projekt. Och vi har lärt oss en del efter första halvan av projektet. För det första är det mycket tidskrävande att få rätt tillstånd och licenser. Kräver dialog med intressenter och olika intressen. Och även behovet av många utredningar kan vara tidskrävande och mycket kostsamt. Sen är det ju också det här med den allmänna opinionen och därmed den politiska viljan. Det här kan ju också förändras på grund av oförutsedda händelser. Jag tänker till exempel som på Rysslands anfallskrig mot Ukraina har ju påverkat priser på både material och energi och annat. I södra Sverige var elpriserna i december månad uppe i 3,78 kronor kilowattimmet. Och då är ju medelpriset året innan, då betalar vi 82 öre per kilowattimme. Visserligen pratar jag om svenska kronor, men ändå, jag kan säga att det var kallt hemma i huset. Och vi hade väldigt korta duschar då. Och då var det inte så lätt att prata om att lägga ner vattenkraft oberoende av hur lite den producerar. En annan sak som kan komplicera genomförandet är ju motstridig lagstiftning och intressen såsom vattenförvaltning mot gemensam jordbrukspolitik. Och många gånger ställs det också kulturella värden mot biologisk mångfald. Men all den här restaureringen gör ju faktiskt att vi bidrar till att förbättra möjligheten att nå mål som finns i vanndirektivet, art- och habitatdirektivet, EUs biodiversitetsdirektiv och flera andra svenska nationella mål. Vi gynnar ju också lokala ekonomier och sociala värden. Och fiske, turism, vandring, hälsofrågor. Men frågan är, hur kan vi visa det? Ja, och sen arbetar vi också med information och kommunikation. Vi pratar med skolbarn och är ute och informerar och är på konferenser och annat. Och ni kan ju läsa mer om vårt projekt här på www.lifeconnects.se. Tack så mycket för att jag fick vara med. Tack för det, Vibeke. Väldigt intressant presentation. Vi är ju dessvärre i den situationen i Norge att vi inte har tillgång till, Norge är inte med i detta live-programmet, så det är ju lite leit också när vi ser hur stora och många år i projektet det går an att få ut av det. Då kan vi öppna för spørsmål eller kommentarer både här i salen och på Slido. Har du fått in något på Slido, Jo? Ja, du måste bruka mikrofonen eller kör inte de där ute det du säger. Ja, en anonym lytter spør om hvordan er Life Connect-prosjektet finansiert? Virket ikke som økonomi var en utfordring? Jo, økonomi er alltid en utmaning. Vi har fått 60% av våra medel från EU. Vi har fått, nu kan jag inte exakt... Det borde jag veta. Alltså 40% finansierar vi själv, men då har Havs- och vattenmyndigheten gått in och medfinansierar. Och sen tror jag att kommuner, alltså alla partners, går in med 12% eller någonting själv. Och så länsstyrelserna och kommunerna och går in själv. Uniper tar hela sin 40% på det de gör. Där går inte Havs- och vattenmyndigheten in. Ja. Här i salen. Är alla bara förbluffet? Ingen som vill spöra om något? Någon måste vara. Det var ingen som. Det var ingen som förstod vad jag sa. Ja, då har vi ett par frågor här. Vi börjar med att presentera dere. Ja, du.
Nå tok jeg den mikken. Hei, dette Anja Winger fra Nibio. Jeg bare var litt forbløft over at jeg hadde tatt ned hele kraftverket. Hvordan artet det seg sånn rent viljemessig og politisk alt? Ja, men som jag sa, de här tre kraftverken som vi jobbar med nu, som vi inte har plockat bort än, där har vi blivit fördröjda i domstol och det är faktiskt lite för att vi har ramdirektivt för vatten som vi har ju mycket sediment i de här kraftverken så att vi har mycket fosfor där, men det verkar lösa sig nu. Och det är klart att den politiska viljan var väldigt god när vi började, men har väl kanske liksom lite mattats av när elpriserna steg så chockartat förra året. Det har ju lugnat ner sig igen nu, men då var det, vände lite opinionen. De producerar ju bara så lite el. Alltså i Skåne har vi inga kraftverk som direkt bidrar till den stora elproduktionen. Och de är ju inte heller reglerkraft, så de kan ju inte heller styra sin produktion. Så vi har inte rört några stora kraftverk. Alla dessa tre, fyra kraftverken vi tar bort är i ganska stora behov av renovering och mycket kostnader för att driva dem vidare. Och därför så fanns det också en motivation att få hjälp med finansiering till utrivning. Och Uniper som tog bort Marieberg, det ligger ju långt ner i Mörrumsån. De har ju flera lite större kraftverk högre upp och ser väl så att de gjorde en bra nytta med att ta bort det kraftverket som låg längst ner och då kanske kan få driva dem lite högre upp istället. Så då tar vi ett sista frågsmål från Leonard här. Kommer till det äntligen försett. Ja, men vi måste hålla tiden. Leonard Sandin, Nina från Stockholm som du kanske hör, så fint med Skåne. Jag lurar lite på det här med prioriteringar. När ni väljer vilka tilltag ni ska göra, var i landskapet i förhållande till folks vilja till tilltag i förhållande till ert så att säga, prioritering, var ni skulle vilja göra tilltag. Hur jobbar ni med det? Ja, det är ju en balansgång. Vi har ju, även om det är långt till 7 år, så har vi ju bara de här, eller 6 år, så har vi, när jag är 7 blädd nu, 7 år på oss. Och då prioriterar vi ju naturligtvis dels efter vad vi helt enkelt kan genomföra åtgärder. Men vi börjar ju gärna att titta, som om vi ska riva ut vandringshinder, så börjar vi ju nerströms och ta ett helhetsperspektiv på hela avrinningsområdet och se var kan vi få mest miljönytta för våra pengar. Och sen också innan vi söker att vi ser att vi har en möjlighet att få igenom skick. Så att man har med sig markägare och haft en första kontakt innan vi skickar in och ansöker om medel. Fint. Tack.